regnar det. Det är inget bra. Alla vill bara jävlas med oss. Fläckvis torrt. Sen var det lite blötare igen halva raken. Här kan vi visa för resten av STCC drivers. Alltså. Fick ni en fullfartsbild där tror jag under bron då? Jag tycker att man borde kunna gå kanske lätt mäta nu.